Tjena och välkomna tillbaka till en ny video. Idag ska jag äta godis. Hur fasiken? Jag måste hoppa. Vad god video! Men ni kollar på det här. Hörrni, gissa om det där är taket där uppe eller där. Det här är taket. Jag håller mig här på stället. Jag hänger i taket, vet ni. Det är därför jag kan göra så. Och så. Jag håller telefonen med en hand också. Och det är jättejobbigt. Ja, men nej då, jag skojar. Ja, men då är det dags att äta lite godis. Vad får jag först? En blå snopp. Jag ska bara kolla vad ljudet tittar på. Jag ringer mig nu. Varför? Då kör vi en ny godis. Jag tror den tuggar mig. Ja, ja, ja. Den tuggar mig. Nu har det en bubbla. Va? Jag kom. Jag hittar fast. Hitta. Den här var god. Det här var en spotta. Den här, vad heter det, typ något socker i, tror jag. Det är det där.
Min farfar kommer från England. Like a big dream. Hörrni, jag tar alla de här. Då blir det nog gott. Jag ska ta alla de där. Jag kommer hälla i alla de här illa. Kolla. Det där är Storbritannien, så det fanns typ en Italien. Vart ligger Storbritannien? Bredvid Irland. Vad är det för land? Kolla på en karta, en liten del ligger bredvid. Är det England? Jag tror inte. Eller va? Inte det här för England eller något flagga. Hörrni, jag har inte jättemycket i glaset. Spelar du Fortnite? Åh, herregud. Det är jättesurt, vet jag. Jag har smakat där innan. Hörrni, jag ska och sen stoppa i. Det är så man gör. Kolla. Hörrni, ska jag dricka? Kolla. Det var surt fast gott. Jag kan dricka upp dem, men jag har inte testat. Men jag vill testa mer. Nej, du får inte ta mitt. Ta eget. Vänta, vad är det där? En godis. Jag lovar inte att ta. Vänta, får lukta. Åh! Hörrni, kolla. Åh, hård. Like a big dream, like a big dream. Vänta, ska jag filma mitt godis? Häng här uppe igen. Bara 8 minuter! Oj, ursäkta, man får inte ligga ner och äta godis. Pappa, så mycket. Nu kommer jag dö. Jag kommer få hår. Jag går på 1000 hår. Åh, hej då, video. Bisp! Men vadå? Det är den där Spiderman-dinosauren. Kolla på honom. Jag kanske har typ ögat. Ingen vet. Jo, jag vet. Och det gjorde jag. Hörrni, jag tänker filma min gamingstol. Det är typ en gamingstol. Jag skojar, jag är i studion. Nu, kolla. Jag kommer få jättemycket hål i. Säg till dem att de ska också följa Ludde. Ni, hörrni, ni ska like och prenumerera, men jag slår på din klocka. Och så ska ni göra det på Ludde. Ni ska like och prenumerera.
klappar in klockan. Och jag säger om ni ska subscribe han. Och klappar in klockan och den är liten, liten. Varför låter du som en... Varför låter du så? Jag kommer filma dig nu, Ludde. Jag kommer filma dig, jag kommer... Va? Tänker du skjuta mig med den där? Varför ska du... Pappa, ni fångat en fisk! Kom här, får hjälpa till. Jag kommer fånga en fisk. Tror jag. Hörrni, vi går ner dit. Vi går ner, hörrni. Skit i godisätandet. Nu går vi ner dit. Åh, fan. Aj, fan. Om du har fått napp? Ja, jag har fastnat. I vad? Vad tror du? Är det båtax eller kan du gå runt då? Ja, i gatan. Varför går du då? Ja, precis du sa det. Det regnar. Jag kastar upp på land. Va? Jag kastar upp i trädet. Va? Ser du den där? Där björken, den vita björken. Men det är bara björkar där typ. Ja men de där... Åh oh, jäklar! Jag ser det! Men vänta tills du kommer nära grenarna. Sen när du är nära där så rycker du till utåt hit. Så ja. Flyger den? Så ja. It's fantastic. Jag ska bara kolla en grej. Jag skulle bara kolla tvättmaskin, Ludde. Ja. Okej. Hitta kvån. Hitta kvån. Hitta kvån. Du tvättar väl händerna? Gjorde du? Lovar du? Ska vi gå och fråga om vi får basta? Skjuta. Basta. Vad är basta? Att vara i en bastu. Där? Ja, det där är en bastu. Det är roligt.
Ja, det är varmt. Det är jättevarmt. Det är varmare. Det är som att vara... Pappa, kan du fixa bastun? Vi vill basta. Men idag... Men i alla fall idag. Men då får du hämta ditt far. Får ni ställa inte upp nu? Pappa, går det idag? Om du verkligen vill basta så får du basta. Men alltså, det tar en stund att värma upp bastun. Och jag vet inte om jag vill basta, Karin. Fast jag vill basta. Vi ses sen. Jag vet inte. Har du tryck på paus, Karin, nu? Nej. Men du kan slå ner på honom i... Den låtsas fisk. Ful fisk. De sitter fast. Mamma, kan du snälla kommentera igen? Hej då, boys och girls.